lite bara. Jag tänkte, vad kul att se dig. Ja, det är samma. Du jobbar här. Absolut. Fabriken. Kan inte jag få komma in och prata lite? Visst, häng på. Ja, tack. Ja, men det är myten liksom. Det måste vara högt i tak på företaget. Ja. Så att det kommer att satsa på badminton framöver. Så. Ja, det är häftigt. Bolinders gamla verkstad. Det är det. Det är kulturmärkta kockar. Ja. Ja. Men du har ju ett företag som heter Beta, va? Ja. Vad gör de då? Ja, det är en bra fråga. Ja. Jag har hållit på sedan 86 egentligen när jag la med min hockeykarriär. Och, men vi jobbar med idrott egentligen och mötet mellan idrott och näringsliv. Antingen vill ju näringslivet använda idrotten som marknadsplats och vill göra bra grejer. Och då är vi duktiga att paketera och hjälpa till. Eller också hjälper vi idrotten att liksom hitta näringslivet. Inte sälja sponsor utan mer liksom hjälpa dem att paketera för att möta det. Och våra största åtaganden när det gäller det här, det är fotbollsförbundet. Så runt alla landskamper är vi engagerade. Så att, och NHL-premiären som kommer i oktober är vi också med. Ja, hör du, får jag fråga dig. Vi har, som du ser har en tröja, det står Stockholm Hockey League. Ja. Du kanske har hört talas om det, eller? Ja, jo, men jag var inne och kollade lite grann på. Ja, och du som jobbar med varumärken och såna här värdeskapande saker. Har du någon uppfattning om, du tycker att det är någon mening med att göra en sån här sammanslutning? Nej, men jag tror att... När man kommer ner i divisionen så är det inte så jävla lätt. Va? Nej. Är man hockeyligan, elitserien eller är man fotbollsförbundet så då funkar det väl ganska väl. Liksom. Men när man kommer ner i divisionen så tror jag liksom att man inte kan vara ensam. Utan man måste vara fler för att skapa liksom tyngd och kunna göra saker och ting tillsammans. För att hålla intresset vid liv. För jag menar, det är ju så här, bredddelen måste vara med i idrotten för att få spetsen. Alltså. Man måste liksom lira i Arlanda eller i Sumpan eller i Järfälla för att kunna komma till Globen så småningom. Ja. Det tror jag är grymt viktigt. Ja. Men jag är ju ingen expert så jag kommer fråga en hel del. Det kanske blir något telefonsamtal. Ja, det ser du. Välkomna. Jo då. Men vad så kul att träffa dig just i VM-tider också. Ja. Du har ju både spelat VM och varit ledare för Tre Kronor. Ja, det stämmer. Du var ledare, eller du spelade, hur länge sedan är det nu? Ett par veckor sedan. Jag spelade mitt första VM 79. Uh-huh. Var med många gamla legender med Lagerotten och Ålberg. Vi var en ung generation som var på väg in med Håkan Södergren och Pelle Lindberg och Thomas Jonsson och de här var på väg in. Så då det var mitt första VM då. Och sen var det ju även GM för hela faderuttan där 2 år, va? Ja, 98 till 2000 hade han om Tre Kronor och tog över efter Kent Forsberg. Och det var ju 2 häftiga år naturligtvis. Mm. 2 snabbaste år i mitt liv hittills i alla fall. Ja. Det är ju allas tillgång liksom det här med Tre Kronor. Så jag förstår liksom vad som händer just nu i Tyskland. Ja. Mm. Så att alla har synpunkter. Ja. 2 år, du har varit ett brons som 7:e plats, va? Ja. Spelade man alltså om de här 5:e till 8:e plats? Jo, man. Nej, gjorde man inte. Nej. Utan man åkte hem. Ja. Och sen tror jag att man tittade på poäng och målskillnad. Och, så då fick man sin plats. Men vi åkte ut i kvarten mot finnarna med 2-1. Mm. Och då hamnade man ju där med det. Ja. Men du var, alltså din karriär började ju i Djurgården, du var bara 18 år då? Jag var inte fyllda 17 faktiskt, när jag gjorde debuten i Djurgården. Mm. Så att, jag gjorde ett antal år i Djurgården, sen hade Lars-Erik Sjöberg koll på mig, gamla hockeyspelare från Leksand. Så att, och han jobbade för New Rangers organisation och tog över mig till New York. Så det blev 2,5 säsong för dem. Mm. Sen kom jag tillbaka till Sverige och då hamnade jag i Södertälje. Ja. Och ett SM-guld 85. Ja, just det. Och, var det inte 2 silver med dem också, eller? Ja, stämmer det. Vi hade ett jävligt bra lag. Ja. Eldebrink kom tillbaka, Masken Karlsson, Hardy Åström. Så man värvade ihop ett lag för första gången. Så
Det var häftigt. Mm. Är det något som står ut sådär från din hockeykarriär, tycker du? Ja, alltså vinna ett SM-guld i en så liten stad som Södertälje, det är, alla är engagerade. Mm. Och det jag tycker är häftigt då, helt plötsligt, idrotten var ju en del av integrationen. Det var väldigt mycket invandring i Södertälje. Man var ju tidiga med det där och jag tycker det var häftigt när man kunde se de här olika kulturerna gå på hockey. Ja. Det är kanske det som är, förutom liksom att ja, spela det här runt omkring, och det var häftigt i Södertälje. Ja, men vad kul Peter att få träffa dig. Jag som sagt hoppas att kunna få återkomma i hockeysammanhang. Lycka till! Tack så mycket. Tack.